Örkungen ska bygga ett nytt äldreboende. Det här äldreboendet ska byggas på platsen Lycksta äng, som är en central plats i kommunen, nära till centrum, ligger nära till busshållplatser, säkert en alldeles utmärkt plats för ett äldreboende. Det är dock ingen ny fråga. Redan 2013 så beslutade ett enigt kommunfullmäktige att Örkungabostäder skulle vara med och planera och uppföra ett äldreboende. Boendet skulle enligt detta uppdrag vara klart under året 2017. Men varför är det då inte klart idag? Alliansen har misslyckats med att förverkliga kommunfullmäktiges beslut. Örkungabostäder fick aldrig uppdraget och Alliansen har ändrat sig. De vill nu att ett privat bolag som heter Eirhem ska bygga och äga äldreboendet. Det finns dock ingen majoritet för att riva upp det tidigare beslutet och detta vet Alliansen om. Så därför så försöker Moderaterna nu att tvinga fram en förändring av det tidigare beslutet genom att helt enkelt hota med att boendet annars skulle bli försenat. Det som verkligen försenar bygget av ett nytt äldreboende är att man inte gör det som kommunfullmäktige redan har beslutat. Nämligen att vi ska bygga och äga äldreboendet själva. Nu har Socialdemokraterna lämnat in en motion om att vi själva ska äga boendet genom kommunen på ett eller annat sätt. Den motionen kommer givetvis att bifallas och därmed gå igenom, eftersom den kommer att bifallas av oss sverigedemokrater. Och därmed finns det en majoritet i kommunfullmäktige. Behandlingen av motionen tar däremot tid. Och det är en tid som spills helt i onödan. Egentligen borde bygget påbörjats och skulle kunna påbörjas när som helst eftersom besluten redan finns sedan tidigare. Vi tycker att det är hög tid nu för Moderaterna att sluta skjuta det här bygget på framtiden och börja sätta igång och bygga efter de beslut som vi faktiskt redan har fattat. Det är inte rimligt att vi ska fatta nya beslut om samma sak flera gånger innan man påbörjar bygget.